uttråkade, arbetslös och det är kallt ute. Så fruktansvärt kallt. Kylan, tristessen och fattigdomen får ungdomarna att vilja prova något nytt. Ett kemiintresserat ljushuvud tar här sitt livs sämsta beslut och bestämmer sig för att sätta fart på den avsomnade bygden. Eftersom injektionsområdena är gröna och många av de missbrukande får krokodilliknande bett i köttet får drogen namnet krokodil. Receptet från ett amerikanskt uråldrigt recepthäfte från 1930-talet. Han kokar jod, röd fosfor, tändvätska och industriell rengöringsolja och så vips krokodil. Men det är betydligt mindre vips än vad man kan tro. Att koka en dos tar en timme och effekten varar i 90 minuter. Helt plötsligt jobbar man heltid med att koka och skjuta krokodil. Att sluta är helt otänkbart och avtändningen varar en hel månad. En man beskriver det som den värsta smärta han någonsin upplevt. Man svimmar och gråter om vartannat i 30 dagar och 30 nätter. Jämför detta med heroinets 10 dagar. Många ligger i nedgångna lägenhetskomplex och väntar på att dö. Döden kommer till alla mellan 1 och 3 år efter första injektionen. Folk som har klarat sig längre har ofta haft en skillad kock. En intervjuad kvinna har hållit på i 6 år, men är helt förstörd på samtliga plan. Motoriken är obefintlig, intelligensen långsam och det yttre extremt ofördelaktigt och härjat. Drogen är ett heroinsubstitut och används eftersom heroinpriserna skjuter i höjden sedan regeringens krafttag. Här ska inga afghaner tjäna pengar på något som vi kan sälja på statligt ägda apotek. Drogen består nämligen till största delen av en smärtstillande kodintablett. Läkemedelsföretagen och apoteken gör stor vinst på den ökning som skett av kodinbaserade tabletter under de senaste 5 åren. Och både de och ryska staten är väl medvetna om att tabletterna inte går till vanliga svenskar och ryssar med huvudvärk. Men hittills har regeringen valt att inte göra någonting åt detta och kodinbaserade huvudvärkstabletter säljs receptfritt. När man kokar krokodil så bildas så mycket illaluktande ångor att man aldrig som icke-brukare kan vistas på den platsen där krokodil har kokats. Kläderna du haft på dig vid missbruk måste förstöras. Krokodilanvändarna längtar ofta efter rena droger som heroin. You're dreaming of heroin, of something that feels clean and not like poison. But you can't afford it, so you keep doing the crocodile until you die. Krokodil fick mellan åren 2002 och 2009 epidemistatus i Ryssland och forskare tror att det finns anledning för resten av världen att hålla ett vakande öga. Ungdomarna är uttråkade, arbetslösa och det är tråkigt ute, så fruktansvärt tråkigt. Tristessen och fattigdomen får ungdomarna att vilja prova något nytt. 2011 kom den första rapporten om krokodil i Tyskland. Медленно минуты уплывают вдаль, встречи с ними ты уже не жди. И хотя нам прошлого немного жаль, лучшее, конечно, впереди. Здесь тоже пациент нам поступил, расстелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому лучшее верится. Катится, катится голубой вагон. Может, мы обидели кого-то зря. Календарь закроет этот лист. К новым приключениям спешим, друзья. Эй, прибавь-ка ходу, машинист. Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому в лучшее верится. Катится, катится голубой вагон. Голубой вагон бежит, качается. Скорый поезд набирает ход. Но зачем же этот день кончается? Пусть бы он тянулся целый год. Скатертью, скатертью дальний путь стелится и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому лучшее верится. Катится, катится голубой вагон. Каждому, каждому в лучшее верится. Катится, катится голубой вагон. И там вот около. Так, еще раз, так, еще раз.